Välkommen, Johan på Surfers i Varberg här. Nu ska vi köra lite tips och tricks. Och idag ska vi prata om kramp i underarmarna. Vanligt när du vindsurfar eller wingar, att man blir trött i underarmen och får kramp. Och jättemånga pratar ju om att det är bomtjockleken som påverkar. Men det är friktionen i handsken som gör det. Därför använder vi de här tunna handskarna som är tunna i handen inuti. Kallas för Direct Grip från ProLimit. Bästa knepet att slippa få kramp, det är att vaxa handsken med ett, så att säga, ett varmare vax. Det här är Sexwax X4. Den här tycker jag funkar bäst. Den är lite hårdare så att den inte smälter och friktionsvärmen. Vänd handsken ut och in så här. Och sen tar man och bara vaxa på i handflatan, tummen och ja, så mycket det bara går. En torr handske är alltid lättare att vaxa. Sen vänder man tillbaks den. Sen vaxar man insidan eller handflatan här också. Det ska vaxas mycket. Tumme och ja, greppytan. En grej också, vaxet tätar sömmarna lite här också. Så det kommer in mindre vatten. När man har vaxat klart så man tycker man är nöjd, då är det bara ut och surfa. Fördelen är ju att du får friktion både i handen och på utsidan. Och då håller man inte lika hårt. För det är därför man nyper så hårt. Och i slutändan så blir det ju kramp i underarmen. Du får mycket bättre grepp när du håller i handtagen på vingen så här. Eller på bomen där du vindsurfar. Då behöver du inte hålla lika hårt och ha kontakt hela tiden. Det här funkar ju på alla typer av vantar. Men effekten är bäst när du har de här tunna insidan på handen. Så att du har så lite material som möjligt. Där. För om du har en handske helt i neopren på insidan och utsidan. Och vaxa in- och utsidan på den. Du får samma effekt av förhöjd friktion. Men du har fortfarande en rörelse i materialet. Och den kommer göra att du håller hårdare i bommen. Och slutändan blir ju underarmen större. Och så blir det kramp i armen. Ja, och så är det slutligen. Det blir liksom, det blir lite vax på handtagen. Men det är jättelätt att tvätta bort. Om det inte nöts bort med tiden. För det, man får lägga på. Man får göra det här kanske varannan gång. Eller varje gång om man vill ha jättemycket grepp i den då. Men det är bara att tvätta bort om man tycker att det sitter kvar för mycket när man kommer, om man inte surfar så ofta. Men det nöts bort och det är ju helt ofarligt. Så att du kan ju bara tvätta bort det med varmvatten och lite diskmedel eller någonting på bomen eller handtaget. Eller i handsken om man vill rengöra den. Men det är bara, du kan ta en tugga om du vill. Frågor på det så kan ni återkomma.